Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i eftermiddagens andra lopp. Startgalopp är det för fem Super Rock som dock finner benen relativt snabbt. Galopperar nummer 6 Diggins Bob när den hästen var på väg till ledningen. Utifrån kommer istället nummer 7 RK Jonna invändigt, 3 Ladies Candy. 7 RK Jonna tar ledningen här genom den första svängen följt av 3 Ladies Candy. Galopp också för nummer 4 Dustin Diesel. Favoriten i loppet framme som första häst i andra spår, nummer 10 Sola Love. Framme som trea just nu, där innanför finns nummer 8 Little Dream. Nummer 10 Sola Love är det full fart på här i andra spår. Fram till ledande nummer 7 RK Jonna som kom till 500 meter på 1.15,5. I andra spår då istället en bit ner som första häst nummer 12 Miss Pastis. När nummer 10 Sola Love gick ner och vilade bakom ledande nummer 7 RK Jonna. Efter sin galopp sedan i andra spår som andra häst. Nummer 6 Diggins Bob. Sedan följer 5 Super Roxy Dennis Rygg. Samtidigt som ledande och anförande 7 RK Jonna är på väg upp till första kilometern alldeles strax. Kommer till varvet med i ryggen varande 10 Sola Love. Första kilometern för RK Jonnas del på 1.16 blankt. Tio Sola Love finns i rygg på ledande 7 RK Jonna som har kilometern kvar till mål. Får då sällskap av 12 Miss Pastis på utsidan när varvet är kvar. Fram som fyra i andra spår. 14 Urban Afrika följt av 13 Lillsacke. Ut ett spår också med nummer 9 Marengo BMW som då blir placerad som femma i andra spår. Sexa i andra spår, 13 Lillsacke. Fjärde par inne nummer 8 Little Dream, 50 invändigt, 15 Lönshults Johannes när vi är ute på den sista båten långsidan. Sedan nummer 11 OM Glowstep som finns sist invändigt. Nära attacken kommer det från 14 Urban Afrika och då tar det mycket bra här för nummer 14 Urban Afrika som är på väg att runda fram utvändigt 7 RK Jonna. I rygg på ledaren 10 Sola Love. Halvvarvet bara kvar till mållinjen för 7 RK Jonna som nu leder med nummer 14 Urban Afrika på utsidan. Tre hästar har gått undan, det är nummer 10 Sola Love som finns i rygg på ledaren nummer 7 RK Jonna. Gustav Johansson vet ju om att 10 Sola Love finns där bakom. Tittar upp här genom svängen och ser var nummer 14 Urban Afrika och 10 Sola Love finns. Vi svänger in mot upploppet. Först in på upploppet kommer nummer 7 RK Jonna. Fasta bakom nummer 10 Sola Love som är på väg att försöka leta sig fri och då attackera också nummer 14 Urban Afrika i andra spår. 7 RK Jonna, 14 Urban Afrika så kommer nummer 10 Sola Love. Men det är 7 RK Jonna knappt före nummer 14 Urban Afrika som kommer närmare och närmare sista biten in mot mål med nummer 7. RK Jonna.